Nej! Krysset! Hej på er allihopa och varmt välkomna tillbaka till oss. Ja, familjen Åkerstam. Ja, precis. Ja. Och idag är vi ute. Mm. Det är bara du och jag. Middag är där inne. Ja, hon har börjat lite middag. Så vi ska göra en liten challenge. Vi ska göra en... Crossbar challenge. Precis. Del tre. Vi har gjort det här två gånger tidigare. Mm. Länkar till de andra, det kan ni hitta nere i beskrivningen. Mm. Jag har revansch att utkräva. Eller inte. Ja. Vi får se. Av två gånger vi har kört så har du vunnit. Två. Båda gångerna. Du är helt ostoppar. Ja. Men de som är nya på kanalen, vad gör de? Tryck på prenumerera och tryck på ringklockan för att få notiser när vi lägger upp en ny video. Och, precis. Ja, om ni tycker videon var bra, ta med upp. Ja, och kanske droppa en kommentar om vem ni tror kommer vinna den här tredje kampen. Ja. Men vi kör en sån där grej i hörnet. I vanliga fall så har vi kört 40-10. Ja. Men för att göra det lite mer spännande så kör vi först till. Fem. Precis. Så det gäller att snäppa upp sig. Du har en för kort klubba. Ja. Jag har en otejpad klubba. Så vi har inte våra vanliga verktyg med idag. Nej. Och sen har vi måste vi visa vårt skabbigaste mål. Det är väl använt. Här ser ni. Det är... Puckar. Precis. Och alla bucklor, det är våra tidigare... Ja, där har en rejäl rackare. Så, är det så att du jättegärna vill sponsra med ett mål? Ja, du kan få se nätet också. Kolla. Hål. Min klubba. Ja, så puckarna flyger ju rätt igenom hela tiden. Ja. Så, vill du sponsra med ett nytt mål? Ja. Så droppa ett mejl, jag lägger mejladressen här nere. Ja. Här, eller där. Eller där. Ja, någonstans. Eller kanske där uppe. Ja, det gör vi. Så vi tar och sparkar igång där. Ja. Så kör vi. Fan, vi lägger ut. Felix börjar. Gör det. Det inre ribban. Inre ribban räknas inte. Utan det ska vara... Inte studs heller. Nej, precis. Det är grymt nära. Ett poäng. Vi har 1-1. Thank you.
Ja, okej. Okay. Vi har... 2-2. Två lika. Sjukt bra slott hittills. Men min klubba blir lite kladdig sen jag satt ute. Och återigen, Weinstocks klubba. Helt. Okej, läget 4-2. Nu är det tajt som bara den. Vad står det? 3-4. 3-4. Jag har chans att ta hem min första vinst. Nej. Yes. Kom då. Ja, det blev som vanligt då. Ja. Men såg ni hur nära jag var? Du kan gå och lägga. Nej, kom. Oj. Nej, andra knapp var det. Ja, det är fantastiskt bra jobbat igen. Ja. Nu får vi, jag tror jag kommer inte ha någon chans. Vi lägger ner den här challengen. Vi får hitta på en annan challenge som jag vinner. Long driving competition på golfbanan. Ja. Ja. Sjukt bra jobbat. Tack så mycket då. Ja, tack. Aj. Du fick ont. Ja, det var en pinne. Ja. Jag har fått pinnar. Pinnar i benet. Ja, men du, ditt skott har blivit så mycket bättre. Ja. Ja. Och det här är för enkelt. Vi måste hitta på något annat. Ja. Ja. Men vi tackar för att ni har kollat. Vi gör en lite snabb video idag. Ja. Vad ska vi göra? De som inte har gjort det förut. Prenumerera. Tryck på ringklockan för att få notiser när vi lägger upp en ny video. Yes. Ja.
Oj, tycker jag var videon var bra. Tumme upp. Och vem tycker ni var bäst då? Ah, ja, skitsamma. Men vi tackar för oss. Ja. Kul att ni tittar in. Så ses vi i nästa video!